här ölglaset med penuppan. Det var det första jag gjorde. Innan det hade jag ingenting. När jag gjorde den så var ju tanken att göra hela armen i temat öl, fast det ska inte synas att det liksom är just en lång burk på armen liksom. Så där började jag med den och sen har jag byggt den och sen det här. Däremellan, jag har ju gjort de här, men den och den. Men det är allt jag har, de och båda armarna. I och med att allt det här har ju med öl att göra. Olika texter, eller jag ska säga så här, inte allt. Till exempel den här är ju inte öl egentligen. Den här tjejen här, det var faktiskt en tecknad bild med färger som jag hittat på Google. Längst upp så står det ju No crap on tap. Typ inget skit på fatet, eller ja, hur man ska säga ungefär. Och sen så börjar det ju på med humle och malt. Och därefter så kommer ju liksom allt där nere. Och även här nere så har jag lite humle. Den här tror jag ju att många i alla fall i Nyköping känner igen. Nils Oskar. Så de här 3 gubbarna, många kan ju tro att det är Blues Brothers. Men det är ju en öl, en amerikansk öl som heter Modus Operandi. Och här är en text, Amazing Haze. Stigbergets, ett bryggeri i Sverige. De har en öl som heter Amazing Haze. Modern Times, ett amerikanskt bryggeri. Den här valde tatueraren också att han tyckte det var schysst att göra det som en typ lapp. Lite så här, ja, skrynklig lapp liksom, uppspikad. Den där, Brewski, också ett svenskt bryggeri. City of the Sun som står här. Det är en öl från det här bryggeriet. Och sen här nere, istället för Be Happy, Be Hoppy. Hoppy som är hops, hops som är humle. Omnipollo är ju ett känt bryggeri. Pussmunnen jag har här, den tog jag bara för att jag tyckte den var snygg liksom. Och den där tjejen där bak, det är på en öl från Nya Zeelands bryggeri, Garage Project, och ölen heter La Calavera Catrina. Sen är ju stilarna olika egentligen på allt här. Avicii porträtt. Det här gjorde jag hos en annan tatuerare. Där fick jag ju åka ganska långt också. Men jag visste ju att hon var väldigt duktig på porträtt. Så här, jag tycker om housemusik. Eller elektroniskt överlag tycker jag är bra. En av hans låtar heter Dear Boy. Och sen är det här hans logga, eller vad man ska säga. De här trekanterna. Och sen har han även gjort en sån bakom. Liksom. Axwell står det ju där uppe. Här är ju hans logga. Ett upp- och nedvänt hjärta. Och sen kan man se i glasögonen reflektionen liksom av det som han ser. Och sen Heart is King är ju en låt av hans då. Och det är ju David Guetta som han typ ser ut idag då. Där. Här är en bild som är lite äldre. Han hade längre hår där. Jag vet inte fan om det ska vara som en astronaut eller någonting här. Och sen står det Future Rave. Den här som är röd. En röd fyrkant. Det är också en LP. Här är det lite svårare att visa. Men Oliver Heldens, det är ju en DJ som han är ju känd och så. Men det är inte lika många kanske som vet om man skulle fråga på stan vem det är. Och sen valde jag liksom att plocka av vissa så här omslag kanske på en skiva eller sånt. Så var till exempel det här ögat med. Och sen även det här tefatet var med liksom. Och då valde vi att göra det som att det lyser ner från tefatet ner. Och sen är det lite så här, ja, tillagda streck så här. Bara för att det ska bli en bra, ja men schysst bryt. Det står ju High Low. Det är ju också ett så här sidoprojekt. Då blir det liksom lite hårdare där också. Och sen är det ju lite utfyllnadsgrejer. Så för att det ska inte vara helt tomt så lite streck och lite grejer. Den här valde jag ska säga, This Groove. Den är en bra låt, väldigt bra. Men han har så väldigt många bra låtar så att det kanske inte nödvändigtvis är den allra bästa låten. Men texten
den var så jävla schysst tyckte jag. Just det här med färgerna i. Så att jag valde att ta den ändå. Men för bägge mina sleeves som jag har så är jag ju stolt över att jag tror inte att det finns någon knappt som skulle ha något liknande faktiskt.